12 är på ståenden om andragradsfunktionen y är lika med f av x sant eller falskt. Motivera ditt svar. Okay? Ekvationen f av x är lika med 0 har bara en lösning. Det vill säga y är 0. Där punkten är y är 0. Och även den här punkten är y är 0. Så det är två punkter. Så är det falskt ja. B. F av 2 är större än 1. Ska vi titta? F av 2, alltså x är 2. Är större än 1. Ska vi titta? 2. Är större än 1. Men nej, det är negativt så det är falskt också. Det är mindre än 1 istället. Funktionen saknar x-term. En andragradsfunktion skulle se ut så här. Y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Det är den som de efterfrågar om det finns ingen bx. Hur ser man det? Jo, det ser man det genom att om vi ser att symmetrilinjen faller i y-axeln, då har vi ingen x. Så den här är sant. C är sant. Koefficient framför x upphöjt till 2-termen i funktionens formel är mindre än 0. Vi har sagt förut att om a är större än 0 så ser det ut så. En glad. Om det är mindre än 0 så ser det ut så istället. Ledsen. Då är det sant också. Så c och d är sant, a och b är falskt.